Någon patriot, det har jag aldrig varit. Vi är alla människor. Jag ogillar allt indelande av människor i nationer och raser. Så där lär Astrid Lindgren ha skrivit i ett brev till en vän i Tyskland. Men varför ska man citera just de orden idag när vi firar Sveriges nationaldag 6 juni? Ja, kanske för att jag tänker att de där säger någonting väldigt fint och viktigt om Sverige. Jag är glad och tacksam att få leva i Sverige. Glad och tacksam över glittrande sjöar, stränder och blåbärsris, över städer och fjäll, över demokrati, mänskliga rättigheter, frihet och gemenskap. Och jag är tacksam att jag får vara glad för allt det där utan att behöva kalla mig patriot och dela in människor i nationer och raser. Precis som Astrid Lindgren sa, ens på vår nationaldag. Sverige förändras och utvecklas, naturligtvis, med nya människor, kulturer och religioner. Det ger oss mer att vara glada över, mer att vara stolta över. Och det där, det stämmer också väl med Bibelns berättelser, med det kristna budskapet. Behandla främlingen väl, så berättas det. Ta hand om din nästa som dig själv. Den gyllene regeln. Så idag får vi vara glada, stolta och tacksamma över Sverige. För det land som vi får dela. För vår plats i Guds skapelse. Thank you.